preludiet kunde jag redan som barn. Min mor älskade det. Hennes hus, en liten stuga, låg i en trädgård. En liten trädgård. Förfärligt vanvårdad och igenväxt. Ingen hade skött den på många år. Och jag tror ingen ens hade gått in i den. Min mor var redan då mycket sjuk. Hon lämnade nästan aldrig sitt hus. Ändå så fanns det mitt i fallet någonting som på sitt sätt var vackert. Ja, nu vet jag vad det var. När det var vackert väder så satt hon ofta i fönstret och tittade ut i trädgården. Hon hade till och med en särskild fåtölj där i fönstret. Och en gång kom jag på att jag skulle göra i ordning allting. Jag är i trädgården, vill säga. Klippa gräsmattorna, bränna ogräset, skära träden. Ja, överhuvudtaget skapa någonting i min smak. Med mina egna händer. Ja, allt för att glädja min mor. 2 veckor i sträck. Jag gick där med sax och lie. Jag grävde och skar och sågade. Rensade. Jag har bokstavligen talat med näsan i marken. Jag ansträngde mig för att få alltihopa färdigt så fort som möjligt. Min mor blev allt sämre. Hon låg till sängs hela tiden. Jag ville att hon skulle hinna sitta i sin fåtölj och få se. Jag får se sin nya trädgård. Kort sagt, när jag var färdig med alltihopa, hade gjort allting, så gick jag och tog ett bad. Tog på mig rena underkläder, en ny kavaj, slips till och med. Och så slog jag mig ner i hennes fåtölj för att se alltihopa. Liksom genom hennes ögon. Ja, jag satt där och kastade en blick ut genom fönstret. Jag hade förberett mig på att få njuta. Jag kastade alltså en blick ut genom fönstret och såg. Ja, vad såg jag? Vart hade det tagit vägen allt det vackra?
allt det naturliga. Det var så motbjudande. Alla dessa spår av våld. Jag minns en gång när min syster var liten. Hon gick till frisören och klippte av sig håret. Ja, därför att modet var sånt. Hon hade otroligt vackert hår. Guldgult som en Lady Godiva. Hon kom hem förfärligt nöjd. Så fick min far se henne. Han började gråta. Jag tror att det var ungefär samma sak med trädgården. Och är mor då?